Tja, Smartphone här. Och jag är tillbaka med något lite annorlunda som inte är riktigt som ni har sett förut. Så inte. Kanske lite spår med vänner, men jag är här med Sim City. Och jag vet, först när jag bara, det var en av er som föreslog det bara, nej, du borde spela Sim City. Jag bara, Sim City, jag vet inte riktigt. Men så liksom, kollar jag in er, det verkar skitkul, men de har haft lite problem med servern och så här, men det verkar bli ganska fixat nu, för jag är lite minne på en server, verkar det som, eller jag vet inte. Men, så vi bara dyker rakt in i det, då kör vi. Jaha, vi kanske, okej, jag tror jag skapar ett eget, eller det här är singleplay va? Ja, det tror jag. Okej, så vi får välja en mapp här då. Kan få lite närmare bild. Den här verkar, den är lite liten tycker jag. Ja, alla de här, den här verkar stor, fin. Jag vill ta en så här för ög. Den här var, den här var lite platt bara. Vi kollar vidare. Värde bara en till. Nej, den där gillar jag inte. Usch. Men det är också ganska coolt när det är lite... Den där var också rätt cool faktiskt. Ja, inte den där, den är inte för mycket öar. Jag skulle kunna ta den här faktiskt, den vill jag också. Vatten lite så här. Japp, jag tror det här kan bli rätt bra så. Ja, vi kör på den här, så vi kör på Smaragdskogen. 16 städer och 4 solverk, det börjar nu. Ja, men det här kör vi på. Så vi tar den. Oh, regionen. Okej, ja, jag har inte tänkt på det här. Smarfanien. Eller kanske lite för... Nej, vi tar det. Vi tar Smar... Oj, inte Smarfan. Smarfanien. Smarfanien. Jag vill bara säga fel. Nej, bara... Så, Smarfanien. Smarfanien, ja. Privat. Det tycker jag blir bra. Inte sandaläge, det är tråkigt. Så vi köper det. Väg och järnväg. Jag tror jag börjar göra huvudstaden. Så att då vill jag väl gärna ha både en järnväg och en... Är det vatten där? För jag vill inte ha vatten mitt i allting. Den där har båda. Den där verkar också båda. Den där med. Nej, den har inte båda. Jag tror jag tar den. För den känns bra. För den både järnväg och... Alltså är det bara järnväg mellan dem? Men den här är järnväg mellan 4. Skulle kunna ta den så då är jag ju upp med många fler. Ja, eller hur ser väl... Nej, jag tror jag fortfarande tar den här för att den känns... Jag gillar den. Vi tar den. Jaha, vi måste kolla här lite. Så den här har mycket kol. Malm. Mycket vatten och det är bra. Där, kolla bara. Oj, fick knappt. Hur får man bort den? Vad är den här då? Den här har inte lika mycket kol, fast den har mycket malm. Inte lika mycket malm. Men jag skiter i vad den nu säger. Vi tar den där. Välj den. Jag är kanske lite oerfaren för att det här är det seriöst första gången jag körde så här en blind let's play. Bara med sig The Smartphone, inte bara Smartphone. Ja, jag vet inte. Okej, nyss val. Vi kör på den då. Gaugindalen. Kan man inte få byta namn på det? Synd. Ah, ja. Gaugindalen. Jag fick precis 2 frames för musiken. Ah, ja, den såg ni inte. Okej. Okay. Det här verkar bra. Vi har ganska mycket trä har vi. Det här är järnvägen, ja det här. Oh, den här flyger bland. Hej. Grattis till din nya stad. Emellanåt kommer du att bli små övningsavsnitt som hjälper att bli en elit. Borgmästare. Detta är trevligt. Nah. I don't like you. Jag ska bygga min egen grymma stad. Aj. Aj, man får säga aj. Jag använder nog den så att. Jag gillar inte att den, jag vill att den börjar helt ensam. Jag hade tänkt göra en sak, men det kan jag inte göra nu. Men vi försöker någon. Så
Så att jag tänker att här kan vi försöka hålla. Vänta, jag måste kolla hur det blåser. Hur gör man gör det? Är det typ där? Ja, det är nog. Oj, här var många grejer. Den. Okej, det verkar ganska bra. Jag måste bara kolla på. Okej, då blåser jag bort mina föroreningar. Den borde inte. Det är så väl den då. Ja, men det är skit. Vi. Oj, men hur kom. Kan jag byta namn? Hur kom. Så. Okej, så tänker jag att här kan vi ha våra. Jag ska stänga musiken till en lite störande. Inte så högt i fall. Så. Okej, så jag tänkte att här ska vi hålla en del av våra alltså bostadshus. Så här ska vi börja med dem. Sen hitåt ska vi ha. Nej, nu sa jag fel. Här ska vi ha våra industriella grejer. Så att de blåser iväg ditåt. Så att vi kanske borde börja lite en väg. Bostadområden kan vi ha. Kanske. Japp. Yep. Okej. Okay. Så jag tänkte att vi kanske gör något lite coolt nu då. Så att ansluten ska bla bla bla. Jag tror det känns bra om vi gör en aveny. Japp. Yep. Det känns bra om vi gör en aveny i början i alla fall. Så att då har jag tänkt att vi gör en cirkelväg. Oj. Den var inte riktigt så enkel som jag trodde. Nej, får man bort den nu då? Vilken knapp man håller in som man. Så är det. Pro-pressen är. Ja, I know what I'm doing. Okej. Om vi gör. Så. Så har vi en liten rondell här. Och sen tänker jag att vi gör. Nu behöver vi. Den tror jag. Så kör vi. Vinkeln är för skarp. Du kan vara en skarp vinkel. Det funkar inte. Tänderna. Wow. What am I doing? Nej, jag vill inte ha det så här. Jag vill inte att den ska vara godkänd. Den funkar inte än. Kom inte in än. Jag är inte redo. Ni kanske borde använda den istället. För det är väl samma som. Nej, det är inte. Det är nog. Den är nog. Nej, vi kollar. Vi tar den där igen för den verkar bra. Sen gör vi den. Jag vill ha så den går in så här snyggt, men det går inte. Där går det bara då. Den är cool. I wanna cool. Nej, det verkar funka jättebra med den här som vi gör. Den får en hemlig. Nej tack. Oj. Ah, jag stannar på den här. Ah. Killing, it's killing me. Nahep, okej då. Vi skulle bara kunna göra en tråkig rakväg som går. Så fast, ja det går. Det är tråkigt, men. Ah, kan man inte få en sån här typ. Ja, det går inte att komma åt kanten utan man. Okej, så. Försöker vi igen. Så, ta den där. Alltså jag vill ha en sån där cool. Man kan köra en. Oj. Vad gör den nu? Där! Oh. Där, den tar vi. Den. Jo, det vill få så att den går. Det får duga. Så vi har en till här. Där får duga. Det är inte det. Oj, wow. Det är inte snyggast än någonsin gjort, fast det får funka. Det får inte alls, för den där måste vara där, tycker jag. Det måste vara symmetrisk. Bort med den. Så, tar den igen. Sen tar vi den här. Här så. Så gör vi. Vi kör. Sådär. Sen tänker jag att vi kan ha typ stadshuset, eller oj. Jag har inte ens fått någon att bo här. Typ här. Eller inuti, vi tar inuti själva rondellen. För det är. Nej. Eller jo, det gör vi. Så tar den med medeltäthet. Så tror jag blir bra. Så tar vi den. Inte så att vi vill ha en rak väg den här gången. Så tar vi.
Här kan man ha lite olika grejer i mitten. Kan någon som går rakt igenom kanske? Mm, jag vet inte. Kanske man kan ha som går... Oj. Nej, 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 jag vill inte ha någonting. Som går rakt igenom så. Jag vill ha mitt emellan där. Där då. Visst sätt så det kan bli ganska originellt. Så vi kör på det här i början och sen nu ska vi gå och göra vårt bostadsområde. Vilket vi kan göra här borta. Så då tar vi en fortfarande medeltäthet tror jag. Jag vill göra lite free running. Nej men lite i såhär, jag vill ha lite kurviga vägar för det verkar lite originellt tycker jag. Fast inte än, eller orgen. Vi börjar göra en sån här väg. Ta den här. Vad händer med den där? Ja, vi tar den inte. Men jag... Kom något där nu? Nej, det gjorde inte va? Ja, vi tar den där. Nu gör vi typ så. Nu tar vi lite fyrkantiga för att vi måste ju få rätt. Vi tar inte i såna, vi tar i såna. Så... Det här kommer inte bli det bästa nu. Jag har sett, tror jag inte. Där, jag vill ha mer rak så vi börjar göra om. Jag undrar om jag typ slösar för mycket pengar nu, det kanske jag gör. Vi gör fyrkanterna först, tror jag. Den tar vi. Nej, eller ju, den tar vi. Okej, så nu börjar de bli rak i alla fall. Så kanske. Och sen tar vi en till här. Nej. Oj. Whoopsi. Hoppas jag till och med pengar för att gå så bara. Nej, vi tar bara rak. Kom igen. Vadå? Ja, men okej. Okay. Då tar vi bort den här delen. Den får de inte ha än. Och så gör vi vår kurviga väg. Så man kan göra. Bara för få signaler. Jag är rik. Vänta, får jag inte tillbaka mina pengar om jag river? Oopsie. Det måste väl få. Jag måste bara kolla det. Wow, vad händer nu? Blir det natt eller? Läskigt. Vi kollar. Jag får inte tillbaka det. What? Okej den. Då får vi väl riva våra fina hus som vi gör sen. Eller gör nu som vi får ta bort dem. Då börjar vi ju jobba lite så. Bara det här var tillfället för att få in lite pengar. Så nu kom in till min fina stad. Nu! Och sen så får vi väl ta några här så länge bara. Så vi får in lite pengar. Så det här är väldigt, väldigt... Inte som jag vill ha sen. Och sen kan vi ta lite... Såna här... Blå grejer här.